Hejsan hejsan YouTube-fam, det är ju Mär. Hoppas att allt bra med er. Gud, det var typ en vecka sedan jag filmade. Och jag ber om ursäkt att jag inte filmat förra veckan. För jag har varit med upptagen med Gopriv igång. Så därför har det tagit mer tid. Ja, nu vet ni. Så jag video nu. För att jag ska färga mitt hår idag. Har jag bestämt mig, för jag gick in till ICA och köpte ett hårfärg som jag aldrig testat. Och det är väldigt vågat. Alltså jag köpte det här hårfärgen för att det är min favoritfärg. Och jag only live once, so why not try it. Så ja, så jag gick in och köpte dessa Schwarzkopf Live Color XXL Electric Blue. Ja. Så nu har jag handskarna redo och jag kommer använda ICA-påse som förkläd, för jag har så himla mycket ICA-påse hemma. Så därför det blir lite bra, och sen kan slänga och återanvända. Eller typ slänga och sen och fan kallt för typ. Man återvinner i plastavdelning och sen gör någon till ny plast och sånt där. Det är bra om man återvänder, så tycker jag. Så vår arm kan komma ut lite. Det kanske inte blir världens snyggaste förkläd, men det är billigt. Sen hålet här för huvudet. Tänka hur stort jag vill ha det. Det är ganska stort, så jag måste kunna komma ut också. Det blir allt för tajt. Så. Nu tror jag ska få i mig detta. Helvete, det var för litet. Klippa ännu större, helt enkelt. Så, nu borde jag funka. Så! Känns som att jag typ annonser för ICA nu. Nej, men nu kör vi med färgandet där. Så vi öppnar den lilla boxen här. Är det sån där... Jaha. Så kom... Vad konstigt det här. De har ingen skål. De kommer ju bara så här conditioner och färgen. Men de har ingen så här, hur fan ska man blanda om man... Jag tycker att de borde typ ha typ sån här blandningsskål som man brukar alltid få när man köper om man har en hårfärg liksom. Men de har inte. Så det här tycker jag är lite dåligt av dem, att de inte har det. Så vi får springa ut i köket och hämta en liten skål helt enkelt. Så då har jag hämtat skål och en sån här borste för typ blandning. Jaha, tydligen ska man tvätta håret. Så får vi helt enkelt gå och tvätta håret och handdukstorka den. Och sen kan vi lägga på färgen. Då går vi vidare. Så jag kommer strax tillbaka. Så då var jag tillbaka igen. Nu har jag tvättat hår och handdukstorkat den. Så då är det bara att applicera färgen. Let's go. Jag ropar efter min kille så han kan hålla skålen för mig. Älskling! Honey! Okej. Han är på toaletten, så jag får helt enkelt läsa det själv.
Så, nu får vi vänta ungefär 10 minuter så kommer jag tillbaka. Så, det var snart dags för att tvätta hår om 15 sekunder. Så låt oss vänta ett tag. Så, men hur tror ni att det kommer se ut? Om det var jäkligt blått eller typ så här babyblått? Låt mig veta på kommentarsfälten. Men nu är det ingen rätt, så nu går vi och tvättar. Jag har inte öppnat den än, så jag bara okay. Får se hur det ser ut. Okej. Okay. Okay. Se hur det ser ut. Hoppas det blir lite blått som jag förväntat mig. Inte så här gråaktigt, men okej. Okay. Gud, det var... Det var väldigt blått. Herregud. Ja, tack och lov hade jag inte det 30 minuter om det skulle bli ännu mörkare. Det blir bra. Torka det bara. Ja, det ser säkert annorlunda ut när jag har torkat och blåst håret. Ja, men jag har fått med allt typ. Ja, det är verkligen blått. Ja, men det bleks ut sen, men... Rätt fräckt ändå. Att testa blå hår. Jag har typ 3 olika nyanser på blå hårfärgen. Det är mörkblå... väldigt ljusblå som havsgrön på botten. Ja. Oh. Det är lite coolt ändå. Vad tycker ni? Kanske jag borde styla den lite. Så. Då har jag typ fixat lite så... Jag tycker det ser rätt coolt ut. Lite såhär K-pop-ish. Men om ni gillar det här nya håret så ge mig en tumme upp och så syns vi i nästa video då. Bye! Ingen jävla långt. Rakt.